Ja, nå är det panik här. Min hund har kört fast sig. Jag går dels i snarare här. Fan, ska jag göra någon? Nu vill jag ha träcken. Jag hittar en helt land här förstås. Inga vatten, ingenting. Så långt till skogen. Det snarare kommer panka lös. Han säger att det finns ingen chans att finna någonting här. Ingenting. Kalle kan nog sluta. Min hund är galen alltså. Jag försöker dra en med mig mot land. Kom Kalle. Det är fram till detta. Det är slit här. Det är på liv och död nu. Det kan vara vatten någonting på flera dagar. Kom då. Kom här. Det går inte. Vi ska komma in mot land i alla fall. Vi kan få se folk igen. Ja, så är det helvete här. Så här, skulle du se. Ja, det är fan inte så enkelt som att bo. Det är fan inte heller. Åh, för mig. Jag ska inte klaga på det. Det är ingen mat. Vi ska se något på sanden. Ja, det är en avkallning. Gå runt med nå. Det var fan. Det är inte helt med. Gick runt med nå. Kom tillbaka. Kom här. Vi kommer ut här. Vi kan inte gå här. Kom man. Kom an. Det var inte lätt det här. Helvete tog. Alla ser sån hund med liv som det. Gå mot att vi ska ut, Karli. Gå ut här. Fan, det är helvete. Det kan inte vinna lösen där. Hela livet om. Fan, jag ska inte spisa mat i fem dagar. Jo. Vi ser här. Vi går då. Nu lättar jag lite här. Det var fan jobbigt. Så sätter den på stenen igen. En sten över mig. Nej, jag har inte tid att sitta här. Har ni hört folk här? Det är väl så närmare vägen. Jag har faktiskt börjat närma sig, Kalle. Jag hör någonting. Va? Det har snackat folk här. Ska vi säga att jag ser hus där. Det är den bejaktet i dynamit har sitt gamla hus. Alltså en båthus nämligen. Ja, den båten en så ser det här då. Kom Karl, kom här. Jag kan vara på rätt väg likväl alltså. Men det var förvirrad med lite hund då. Ja, har vi någonting skumt här. Det har vi för fan huset. Eller båthuset i stunden mitt här. Det kan ta så fel. Det har gått långt nu. Det är fjärna dag jo. Fjärna dag har gått här. Om en hund kunde skapa sig lite bättre. Vi kan få vatten med jävla ting. Det är värsta med vatten. Du letar så vart på så i Karli. Vi ska se om de kommer förbi här. Går den att komma igenom och utom i hälsdagen. Kan du komma? Aldrig sett en sån hund i mitt liv. Nu hittar vatten och vatten. Det är fan hitt. Det går inte att komma av fläcken. Nej. Du ser inte där. Det är inte långt igen. Vi ska se hur det här går. Fan alltså. Helt på tvila. Kan du komma Karli? Det är så svårt det. Vad fan letar det? Är det bak eller vatten? Här har vi alltså huset här. Det är mitt taget. Ska vi se vad som händer här. Ska ha en gammal båt här som jag har hört. Den tänkte vi kunde filma. Han har varit här för 50 år sedan. En gamla dynamit har alltså. Så här, det är sånt här. Ja, någonting som jag ser. Fan, jag får klart den hunden alltså. Det är helt enkelt. Hör du Karli? Ser du den? Hör du på? Han får rätt spår nu. Må du köpa dig. Det är som att sätta en kedja på den. Det är låst där. Det är låst där, ja. Det hänger lås. Alltså, nu ska vi se om det lyser in den. Ja, det är ingen gammal båt. Det här är båten, som jag sa. Tänkte mig att det var här, ja. Tycker vi att det är avslöjade fall med en för. Det var båten, ja. Det ser ut som en vikingabåt. Nej, vilket funn. Det var det. Det ser ingen orden. Det är någonting i taket där. Det här var skumt som fan här. Ja, det var fint så. Det har vi båten till. Gud, vi tar det. Riktig vikingabåt för fan. Det kan vara Harald Håfag som har den. En gång i tiden för bröna. Ja, det var fint det där. Grattis i vårt vän. Det kan vara hemlighet för. Vi kan ta folk hit och så stjäla båten till det vi tar. Det går inte. Ja, det är lätt att stjäla på isen lite. Går man så här. Men om inte jag avvikar det bara det så jag befinner mig rätt annanstans. Så det här tänker jag sluta av. Sådan tänker jag.